Hej och välkomna till en av Kingpin Screens informationsvloggar. Jag heter Kenneth Andersson och är en av grundarna till bolaget. Vi har sålt projektordukar i Sverige sedan 2004 och är en av de större spelarna på projektorduksmarknaden. Och när det gäller motordrivna dukar, då är vi absoluta toppen. Idag ska vi prata om vilka projektordukar ni kan få tag på, hur marknaden ser ut och hur det ser ut med lagersituationen på Kingpin Screens. En fråga vi får varje vecka är om vi har den eller den projektorduken på lager. Och lite småtrött svarar vi att vi alltid har alla projektordukar och projektorstativ på lager. Någon enstaka produkt kan vara slut, men det mesta har vi alltid hemma. I vår företagsidé så har vi fyllda lager som en hörnsten. Vi tänker att vi vet bättre än våra kunder om vilka projektordukar som är populära och hur mycket det säljs av respektive produkt. Och vi tänker att om en vara är slut på lager så köper kunderna av någon annan. Och där vill vi inte hamna. Om man köper en ny projektorduk från oss så skickar vi ut den samma dag om man lägger ordern före lunch. Och efter det så tar det normalt 3 arbetsdagar för Postnord att leverera ut produkten. Ibland kan det gå lite snabbare och ibland kan det ta lite längre tid. Är det till norra Sverige eller till Gotland så ökar leveranstiden normalt med 1 dag. Kingpin Screens huvudkontor finns i Borås och där har vi också vårt lager. Bor man i närheten så kan man hämta beställda produkter direkt på lagret och slippa fraktkostnaden. Men normalt så levererar vi ut alla produkter via Postnord. Vi på Kingpin Screens har ett av de största lagren i Europa av projektordukar. Normalt ligger vi på runt 2500 filmdukar. En del modeller finns det några fåtal exempel av, som de största big size-dukarna som är 5-6 meter långa. Och när det gäller de populäraste modellerna som vår Crown-duk, då kan vi ha 50-100 av varje storlek för att aldrig få slut på de här. Eftersom vi tar hem stora volymer av våra projektordukar från egen fabrik i Kina så kan vi hålla de låga priserna som vi är kända för. Dock så är vi ju inte helt okänsliga för vad som händer i omvärlden. Blir US-dollarkursen högre så påverkar det oss. Inflationen i världen slår också mot oss. Men tack vare stora lager så kan vi hålla ut med de låga priserna lite längre. Ibland får vi fraktskador på en duk. Eller så har vi haft någon produkt som vi demat för kund och inte kan sälja som nya. Då reparerar vi upp dem så att de är i fint skick och så lägger vi ut dem på vår rea-sida där vi sköter all utförsäljning. Så kikar du där så hittar du alla dessa varor till ett mycket bra rabatt. Normalt kör vi ungefär 50% rabatt på de varorna som vi har med där. Det var allt för denna vloggen. Välkomna åter och vill ni veta något mer eller ha frågor så är ni välkomna att läsa mer på www.kingpinscreens.com. Och där kan ni också nå oss via vår chatt eller så ringer ni oss på 033 15 22 90. Du hittar fler vloggar på YouTube så sök bara på Kingpin Screens eller snabel-a Kingpin Screens Sve. Tack och hej!